Morgan pekar. Men det är samma väg. Först hallen, sen förbi tv-rummet, sen stora rummet, köket och sist toa. Det är precis samma väg. Inte kortare, inte längre. Efter toa säger Dora inget mer. Mitt i mörka natten kan man somna. Och kanske vara på flygfärd långt bort till någon helt annanstans. Ända ut i universum utan att det märks. Och så blir mörka natten alltid, varenda gång en ny ljus dag. Med vanliga rummet, vanlig blåst och vanliga kläder på stolen. Då är Dora som vanligt och säger ingenting. Inte som på natten. Morgan far iväg helt stilla.